Idag är det dags för mig och Jakob Lexe att ta en liten tripp på tu man hand här i skärgården. För att se om vi kan fånga en och annan abborre. Vi har med oss lite nya jiggar, lite nya spön, lite nya linor, lite nya grejer och lite ny energi. För det här kommer bli en fantastisk dag. Eller vad säger du, Jakob? Det kommer bli kanon. Jag är laddad. Vi kör ner båten. Idag tror jag att Lexe kommer få en abborre på 19,2 kilo. Eller 1,9 heter det. Jag är så gäddifierad. Men jag tror han kommer få en riktigt stor jävel. Jag går lite old school, va. Jag kör en McRubby Shad 9 med en 5,5 gram skalle på en liten grövre krok. För det kan behövas på de här rackarna som simmar här. De kan vara rätt stora. Vi börjar ju fiska en liten ett strömsatt sund där det går ner så det är lite djupare. Den blir från 1,2 meter till 2,5. Så här brukar de kunna röra sig ganska mycket. Bra jobbat, Buddhis. Nej, den här då. Shit, jag bara vevade hem på botten alltså. Garanterat abborre alltså. Konstigt här. Lite bättre. En fin borre. Oj. Den är jättefin. Den här, ja. Nice. Bubbis, du fick abborre. Kolla här, ja. Superfin abborre. Lexan kommer in och bara dominerar, vet du. Zober. Fin ja. Jättefin. Vi kom precis till första spotten här då. Jag sätter direkt på ett swimhead så att det strömmar lite här i det sundet som vi fiskar på. Så att jag vill att den ska röra sig lite på droppet på alla möjliga håll och kanter. Så jag drog den lite på längs på botten och så smackade på en liten abborre. Glödhet, gubben. Shit alltså. Go Lexe! Nice. Bra jobbat, gubben. Tack. Ja, vilken kille. Den var fin. För några veckor sedan så var det ju nästan närmare 20 grader i vattnet. Och nu är det ju nere på 13. Så nu när hösten kommer så vill man ju fiska lite saktare. I alla fall nu när den värsta droppen kommer. Nu satte jag på en lite lättare skalle och offsetkrok. För att riktigt kunna fiska nere i gräset. Men inte liksom ner så att man fångar upp allt gräs. Vi fiskar nästan i gräset nu, medan kanske innan så fiskade man precis utanför och fiskade ganska hårt med lite tyngre skallar. Men nu får man testa runt lite. Jättebra.
upp. Ja, fisk. Fan vad du håller på. Det kan vara fina bara. Han är inte sann den där alltså. Det är en gädda. Nej, det var en abborre. Fin den var. Så, det är ju fan en fining. Dagens största bubbis. Ja, det är den nu. Drar den på botten igen. Ja, jag måste lära mig det där. Det är snygga när de är så mörka liksom. Det är sådana kontraster på den liksom. Ja. Det är sådär man vill måla en abborre liksom. Kolla vad fin. Ja. Så ska man se ut. Grandios fyller alltså. Well played, sir. Thank you, sir. Känns det som att här är krokarna vi ska hänga alltså. En macrabbe tail med ett swimhead. Så att den rör sig väldigt bra. Så nu är jag bara, precis som innan egentligen, släpat den i gräset. Det är det som är så bra att ha en sån här krok. Så att man inte får så mycket gräs. Och just detta swimheadet är så perfekt designat. För att den tar inte upp något gräs. För att den är verkligen centrerad i. Men den är fortfarande väldigt stabil. Ja, en mini. Dagens minsta abborre. Visst är det en abborre dock. Oj! Woo! En abborre! Men gud vad fin den var. Så lite var den inte. Nej. Abborren högg på en abborre. Swimhead-riggad liten macrabbe tail. 5-grammare. Ismut. Abborren, bet på abborren. Fiskade den lite mer aggressivt, lät den sjunka och så upp. Så högg den på väg upp. En av de här nya Flash Series macrabbe tailsen. Otroligt skönt skimmer. Miljövänliga swimheads. Jo, det är bismut, inte bly. Klockren en liten kombo. På en 2-0. Vi får se om vi kan ta en till då. Ja, en till. Bra! Ja, fin. Ska jag va? Ja, Vi gör det. Back to back, 2 stycken. Snyggt. Och du vill ha 3. Du kan det här nu. Ja, jag kan det här nu. Otroligt vackra de här. Riktig hunchback. De är fantastiska de här små. Här är det kompis. Ja. Står på telefonen. Bra bubbis. Det är fin ju. Ja, det var den. Åh, det sitter. Hej! Och lite fisk nu. Bra jobbat med. De är så otroligt fina i färgerna. Helt fantastisk. Skönt med lite det. Ja, förlösande. Du vet min vapendragare Snoken, han och jag är och fiskar uppe i Östhammar. Och så Snoken, han är lite grann som en Ferrari liksom. Han har ju bara 2 lägen, det är på eller av liksom. Du vet en Ferrari är så nuddar i gaspedalen, då är det så här full max, direkt bara peta på den. Och Snoken är ju precis så liksom. Det är helt underbart liksom. Och det märks när han fiskar. Han bara åh, jag där högna och jävla vad stor den för fan. Kolla den och jävla och bara åh, så det var virveln. Ligger vi och fiskar i en mar där det är... Man brukar inte få så mycket fisk där, men det är ofta stor fisk där inne. Ja. Det här var precis i början när vi började fiska med varandra. Så han lägger ett kast längs med en vasskant så här. Och så... Åh jävlar vilken hugg, säger jag så bara. Jag bara, fan, var det bra? Fan, man slog ett spöt i handen på mig och bara tappade veven och jävla helvete liksom. Ja. Jag bara, shit. Så vevade han in.
Då har han felkrokat en sån här liten abborre. På tal om fiskar. Ja, det var så jävla grymt. Är det någon man ska ha i båten när man sådär tävlar och så är det ju faktiskt snoken. För han är ju på tå i 190. Ja. Du kan ju tänka dig liksom, du kör fram en så här 100 grams jerk liksom. Tapp, och så får du ett sånt där litet pet. Och bara, åh jävla fan, så fick ont i armbågen, alltså vilket jävla hugg. Så kommer det upp en felkrokad sån här liten 50 grams abborre. Underbart. Snoken, vi älskar dig. Ja, det gör vi faktiskt. Den är fin. Här var det. Ja, var det? Ja, klasse. Ja, en bra fisk. Oj! Ja, det här är för fan en fin borre. Bubbis. Men det är nog störst idag i alla fall, tror jag. Ja. Fantastisk liten fisk. Vilken kung där. Ska du säga. Ja? Nice! Ja, det är det de vill ha idag. Känns ändå lite konstigt liksom att fiska så här sakta som vi gör nu. Vi bara släpar de här längs botten. Det känns som vi har knäckt koden lite grann. 5 gram skalle, våra swimheads på en 2.0 krok och en McRubber tail flash, de här nya. Lite transparent så glimmar den lite. För då har vi fått några abborrar på den här nu. Det som är lite fint också med det här materialet, bismut, är att det är extremt miljövänligt. Det är samma material som man använder i de flesta typer av smink exempelvis. Inte cancerogent, inga större liksom, miljöskador, aspekter i det. En här låg smältpunkt vilket gör att det inte blir så mycket rökskador och sådana saker som den förpestar miljön i. Som exempelvis tungsten är ju jättemiljövänligt i fast form. Men när du tillverkar tungsten så är det en liten, den är inte så super sweet för miljön. Bismut är lite annorlunda. Det ger större volym men är bättre för moder jord. Ja, det var ju riktigt kul att testa de här nya McRubber Shad och McRubber Bass och McRubber Tailarna. De har levererat. De har levererat big time. Kolla in de här rackarna. Jag har en känsla av att de kommer leverera en och annan fin fisk här framöver.